Alltså, vi har ju redan kört här, vi har redan satt igång och pratat. Men för artighetens skull så vill jag ju säga hej. Hej nu. Jag lyssnade på din, vad heter den? Puss, puss, puss. Puss, puss, podcast. Puss, puss, det var bara två puss. Okej, puss, puss, podcast. Det var jävligt kul. Nu tappar jag namnet på din kollega. Anna Axfors. Hon heter också Anna, ja. Precis, hon bor i Malmö. Precis. Eller hon har flytt Malmö, hon bor någonstans. Det var jävligt kul, alltså. Ja, jag tycker det var sjukt roligt. Men hon håller ju på med tantra och har barn. Får se hur det går för henne. Okej, spännande. Ja. Ja, men vi snackade ju lite tantra och polyamorösa relationer och lite, ja men, vad ska man säga, normkritik eller normförslag, alternativa precis. Normförslag. Vi pratade väl om varför jag är så himla, himla tråkig och måste leva i min lilla trygga bubbla med min familj och så. Men det roliga är, i den svenska kontexten så är du av någon anledning någon slags exotiskt djur ändå. I alla fall i offentligheten verkar det som att folk men ser på dig som det. Ja, precis. Men egentligen så säger jag ju, alltså jag försöker ju kanske förklara varför majoriteten gör som de gör, så att säga. Alltså att det är ganska kul att vara med sin familj också. Att tantra visst, men det kanske inte är för alla. Nej, det kanske inte är för alla. Och kanske inte alla formerna av det heller. Men det kan också vara så att de flesta, jag menar, om man nu testar och doppar tån i det, så kanske man gör det på någon, du vet, eye-gazing-nivå, och det räcker, och sen går man hem och har det gött. Man kanske inte går full-on TNT, orge på Ängsbacka tantra. Nej. Så kan det vara. Eller precis, att man till och med kanske bara läser om det på internet och tycker att det verkar som en fet idé. Ja. Och sen, ja. Men jag tycker det finns ganska mycket feta idéer i, om man ska säga, det lilla livet också, liksom. Just det. Fan, du, bra jobbat med boken. Jag har snackat ganska mycket. Snälla. Om den här med folk runt omkring mig. Kvinnomanualen. Och jag vill verkligen rekommendera de som lyssnar och tittar att läsa den här. Och sen, inte bara läsa den, utan prata om den med folk runt omkring, för att det finns... Du ställer upp många dörrar liksom, att diskutera. Ja, men kul att du tycker det. Ja, men det verkar väl lite en... jag tror att det är så man ska läsa den. Att liksom, bollarna kastas upp i luften och sen så får man liksom, göra vad man vill med dem. För det här med manual är ju liksom, det är nästan en så här skämttitel. Liksom. Det jag vänder mig emot är kanske så här... Idén om att det skulle finnas en färdig manual för hur man ska vara som kvinna. Kanske särskilt som kvinna i Sverige. Liksom, att det problemet är löst. Liksom, feminismen har räddat oss alla. Och så nu är det bara att leva ungefär. För det var inte riktigt min upplevelse. När jag skulle bli kvinna, bli vuxen. Jag tyckte det var skitsvårt faktiskt. Vad var det du saknade då? Jag saknade väl, alltså jag tyckte ju liksom att det som uppmuntrades var alltså ganska mycket ett individualism kanske, erövrande, att gå in i de liksom, det som varit manliga territorier liksom, och erövra dem, sätta ner sin lilla flagga där liksom, och visa vem som bestämmer. Och jag var en sån tjej som liksom, men jag var intresserad av pengar. Jag var ganska duktig i skolan. Jag tänkte så här, jag är en av dem som det kommer gå bra för här liksom. Jag ska ta över det här som jag ska göra det som alla hoppats att min generation skulle göra. Och sen så dels upptäckte jag då att det var mycket svårare och kanske att jag misslyckades hela tiden liksom. Men det kändes också som att det var liksom lite riggat till min nackdel. Det var jag passade inte så bra som alla förväntade sig att jag skulle göra. Och hur märkte du av det? Men jag kanske så här hade någon, alltså jag hade en ganska korkad som man har när man ska välja så här, du vet, man ska typ söka en högskola. Alltså, eller man ska välja gymnasie. Man är liksom 14, 15 eller någonting, men ska ändå blicka framåt och se någon så här
en vuxen människa framför sig som man ska bli och sen jobba stenhårt för att hamna där. Och då, den jag såg var ju någon som så här reste jättemycket, jobbade med något så här superspecialiserat och kanske jättetråkigt, någonting med mycket siffror där man liksom talar många språk och åker runt och är viktig och så. Det var min bild liksom. Och så skulle jag ha pension och så skulle jag ha olika... jag såg liksom de fysiska attributen mycket. Att jag skulle gå upp på morgonen och skulle jag göra samma träningsprogram. Och så skulle jag äta en sån lunch varje dag. Och så skulle jag ofta sitta i baksätet på någon bil och prata i telefon. Ungefär. Det var min bild av hur ett, så här, ett framgångsrikt yrkesliv såg ut. Och om man som kvinna inte gjorde det, då, var man, då hade man ju dragit en nitlott. Då var man ju ett offer nästan. Fastnat i en kvinnofälla eller någonting liksom. Och sen så försökte jag med det där och märkte liksom att den här världen, alltså det krävdes någonting som jag inte verkade ha, som var ett vad ska man säga, ett driv som var mer alltså att vilja krossa andra på riktigt, alltså att verkligen gå in för att liksom kan man säga. Men vi började kalla dem, jag menar liksom tjejkompisar började kalla dem som det gick bra för, våra jämnåriga liksom. Vi började kalla dem för psykopaterna. Mm. För att de hade en sån, nästan ett tunnelseende liksom framåt. Och det saknade jag liksom. Jag tyckte det var mycket viktigare att vara med mina kompisar, upptäckte jag. Jag hade inte den där grejen som jag har märkt att liksom de riktigt framgångsrika männen oftast liksom hade. Och det tog liksom ett tag för mig att inte bara acceptera utan också så förstå att hela de världarna som de här männen lyckas i, liksom näringslivet, alltså börsen kanske, eller för den andra så här arenor, kanske sport eller så, där så extrema prestationer liksom krävs. Där de är ju liksom skapade för att kanalisera en typ av så här manlig energi. Alltså de är byggda av män och för män. Och när jag kom in liksom från sidan så här och skulle vara existera i de här 1900-talsstrukturerna liksom, jag hade ju inte det där att kanalisera, utan jag behövde fejka det. Jag behövde liksom låtsas vara det som de försökte hantera att de fötts med. Och det blev ju ganska, det blir konstigt för att då måste man ju börja med att gå emot sig själv, gå emot sin instinkt, gå emot sina kanske riktiga intressen. Och däremot när det började liksom, när jag hittade någonting som jag faktiskt var bra på, som jag kunde göra och sådär, så var det just när jag backade ganska långt och gick tillbaka till, alltså nästan typ min kropp, förstår du? Jag var så här förvånad över hur bra jag var på att vara mamma. Jag var förvånad över hur liksom, hur mycket lättare det var för mig att släppa det superindividualistiska och göra någonting som var självuppoffrande. Och sen, nu handlar väl liksom, så det är mycket det som är en så här brytpunkt i boken ju, att jag träffar min man, jag får barn, jag skaffar en familj och tvingas liksom att anpassa mig efter någonting som kommer liksom ganska djupt inifrån någon slags urkvinnlighet. Just det. Ja, men det är jätteintressant det du säger. Jag tänker på att det är som olika världar med både olika spelregler men också nästan som olika tidszoner, du vet. Och när man åker för snabbt mellan tidszoner så får man ju jetlag. Mm. Och att vara ute i den dimensionen som då är ja, men, näringsliv, karriär. Det är ju ett spel, det är ju en tävling, det är ju en slags metafor för ett lekfullt krig. Mm, mm. Right? Precis. Det... Och att vara i det förutsätter en viss, ett knippe av egenskaper som du behöver på något sätt aktivera i dig själv. Mm, mm. Och det kan nästan vara så att det är liksom det totala
liksom motpolen till det knippe egenskaper som du behöver lyfta fram hemma. Mm. Och det tror jag gäller för både män och kvinnor. Jag menar, jag kommer inte hem och liksom börja så här konkurrera med min dotter och börja liksom köra det och är liksom inne i det här. Nej. För det jag märker då är att vi krockar. Och det är inte för att hon är liksom en kvinna in the making. Utan det är för att hemma så är det ett annat. Mm. Det är också ett spel. Mm. Men det är andra regler, andra principer. Och det kommer från en annan plats i dig. Precis. Och för mig var det ett uppvaknande faktiskt. Alltså för att det kändes som att alla hade uppmuntrat den ena delen. Alltså det som ju finns i alla så här liksom religioner, liksom kulturella traditioner. Alltså kanske yin-yang, liksom, den manligt, kvinnligt. Man kan kalla det olika saker, liksom anima, animus eller så. Så jag var ju sån som då verkligen behövde upptäcka att det mjuka fanns. Att det omhändertagande fanns liksom. Och blev väldigt golvad av det. Sen så handlar ju livet därefter om att hitta en balans mellan de här sakerna. Mm. För man kan ju inte bara vara mjuk, självuppoffrande och så vidare. Jag sitter ju här. Jag tycker ju, jag har ju någonting som vill vara ute och göra saker, möta människor, erövra, hålla på. Men just balansen däremellan är kanske någonting som, alltså, vårt samhälle inte har gjort så himla lätt att hitta. Tycker jag. Alltså just man kastas mellan den professionella världen där som kräver en ganska kylig och liksom, ja, vad ska vi kalla det? Alltså en adrenalinstinn, liksom tuppig och ganska hård liksom inställning. Och sen då ska man komma hem och rolla av det jättesnabbt så här, och försöka bli så här, ja, men en ammande kvinna igen som sitter med liksom hormoner upp hit och är ett helt annan typ av djur. Och så det där har ju varit mitt vuxna liv ganska mycket de senaste åren, att försöka liksom hitta en balans däremellan. Men det blir också märkligt när det som händer nu med till exempel sociala medier, det är ju också att de här gränserna eller de här övergångarna suddas ju också ut. Mm. För det kan vara så att du sitter på semestern med din familj och inne i omsorgsspelet med öppet hjärta och det mer relationella fokuset. Och så har du Twitter på telefonen. Mitt inne är liksom, det är ju fronten. Så här, undrar vad som händer om jag är lite sårbar på Twitter. Du dör fullständigt. De kommer döda dig om du försöker visa hjärta eller känslor. Så, för det är två helt olika spel. Så även åt andra hållet så kan det vara ganska weird att försöka ta med sig det som finns då i det varma hemmet. Försöka ta med sig det ut i spelet och kriget. Mm. Jag har ju försökt. intressanta effekter. Absolut, ja. Och det, alltså så här, det är ingen som vill se så här. Alltså, ni vill inte sitta och tänka på mig här som mamma liksom. Utan jag har ju noga tagit på mig någonting som inte hade liksom barnkladdiga händer på överallt så här eller så. Utan, och jag försöker lämna det då när jag kliver utanför dörren, för att just det är ju, det är ett annat djur som inte är riktigt välkommet liksom. Just det. Och det, trots att det här är en sån tillåtande liksom plats. Så är det ju. Jag tror det var ju någon recension. Det finns mycket att säga om recensionerna av din bok också. Läs några, men det var, jag tror det var, jag minns inte vad han heter. Kan det varit i, förlåt, jag minns inte vilken tidning det var, men det var en manlig recensent i alla fall. Som avslutade med att prata om just det här med maskulint och feminint som någon slags övergripande principer i varje levande varelse, att det finns liksom levande i oss alla. Inte att prata om manligt och kvinnligt, utan prata om maskulint, feminint eller anima, animus. Ja, för liksom. Båda har, eller vad ska man säga, båda könen har ju båda sakerna i sig. Exakt. Ja. Och att han avslutade sin recension med någon slags uppmuntran, eller i alla fall plantering av idén om integrationen mellan dessa. Precis som du är inne på, att någon slags idé eller kanske ideal om att det vuxna projektet är att de här sidorna blir sams och jobbar tillsammans. Både i mikronivå och kanske på samhällsnivå, att vi förstår att det här är två krafter som behövs båda två. Att jämställdhet inte handlar om att det ska vara samma, utan samspelet mellan dem. Precis, för om man kanske kan titta på så här,
alltså 1900-talets, sena 1900-talets jämställdhetsprojekt, så har det varit ganska mycket att man ska försöka utplåna det omhändertagande kvinnan och liksom anpassa henne till just arbetsmarknaden, liksom det professionella livet och sådär. Vilket ju har gjort då, alltså det kanske har gjort alla en tjänst på det sättet, att kvinnor har ju ofta blivit väldigt bra på att bolla de här två sidorna i sig, liksom. Mm. För man har behövt det helt enkelt, att tvingats fram. Folk förväntar sig det helt enkelt. Medan män kanske lite kunnat slinka undan på ett annat sätt, tror jag. För att det kommer ganska, om man är liksom en sportkille som är van att tävla, man är van att konkurrera. Och sen så glider man ganska sömlöst in i liksom ett arbetsliv där det är ungefär samma mekanismer. Liksom. Sen kanske man tvingas vara småbarnsförälder några år och får man väl så här, göra det lite grann. Men det går ändå att göra med vänsterhanden på ett annat sätt för dem. Och det tar inte över att bli förälder för en pappa. Det tar inte över ens kropp på samma sätt. Man kan... inte på helt samma sätt. Inte på samma sätt, men definitivt tar över ens kropp. Du tycker det? Mm. Absolut. Mm, okay. På ett helt annat sätt. Alltså det där som du pratar om och som jag märker att du ofta skriver om, att det är någonting som händer när djuret vaknar. Mm. När du blir medveten om din kropp och inte bara som en idé, utan när någonting växer till liv. Mm. Som att någonting bortom din kontroll som ryter till. Mm. Definitivt när du blir pappa. Ja. Eller jag, det var i alla fall min upplevelse. Och den var ganska kraftfull. Mm. Stundvis väldigt svår att förstå. Mm. Vad gör jag av det här? Mm. Men liksom inte... någon slags beskyddargrejer. Och så. Herregud, ja. Alltså nästan, ibland nästan på ett aggressivt sätt. Mm. Mm. Jag kunde liksom gå in i någon slags lejonpappa-karaktär. Och började, vet, så här, skanna omgivningen efter hot. Gå ett par liksom, decimeter framför barn. Alltså du vet... På den nivån. Ja, men jag hade också ganska så här fysiska upplevelser där som var att jag började så här, backa från andra människor, alltså särskilt främmande människor. Liksom, vi bor mitt inne i stan, så det var också lite svårt att jag skulle gå ut med min bebis, att jag liksom strök längs väggarna så här, och liksom gillar inte öppna platser plötsligt. Tycker det är jättejobbigt, även om det är en liksom barnmorska som ska ge mitt barn en spruta. Alltså liksom bara så här, rör oss inte. Jag frågade någon så här, på BB frågade någon kvinna så här, hur ofta har det hänt att liksom en mamma slår dig? För att det liksom rusar till ganska snabbt. Och att hon slår barn? Hon skulle liksom tappa mitt nyfödda barn på blod. Man ska tappa blod på någon så här lappar när de är små för att kolla att de inte har någon sjukdom. Och hon tyckte liksom inte det var kul alls. Men och det var inte kul, det var inte ett skämt. Utan jag tyckte det var riktigt jobbigt. Även när typ mina släktingar skulle hålla på att talla på min bebis. Liksom. Stick. Yeah. Så att, ja. Och det var ju... det hände ju grejer, helt enkelt. Jo, men också, som jag vet, många män som jag har pratat med när de har blivit fäder. Att någonting har vaknat till i dem som också handlar om... det yttre projektet, alltså samhället, världen. Där när de får barn så händer det någonting med dem, lite som jag beskrev, och så tittar de på det här projektet, du vet, utifrån, här ska mitt barn växa upp, och så ser de, det är inte bra nog. Nej. Och så börjar de engagera sig, aktivera sig och försöka på sitt sätt göra det lite bättre för att deras avkomma ska växa upp i den här världen. Och det vet jag ju många män som har reagerat väldigt kraftfullt på, som klivit upp och liksom rest sig och blivit lite mer. Mm. Nu jävlar, kollat upp ärmarna och börjat jobba. Mm. Ja, nej men precis. Jag tror att det har ju lite dåligt rykte, känns det som, alltså föräldraskapet. Det är ju mycket... det är mycket av det negativa som rapporteras, tycker jag i alla fall. Ja, men du vet så att det är mycket av samtalet liksom kring att ha småbarn. Det är bara så här att man ska få ångra att ha skaffat barn. Man ska aldrig skämmas över hur sent man hämtar på dagis eller hur tidigt barnen börjar på dagis eller så. Utan man ska liksom bara skapa ett så här säkerhetsavstånd mellan sig och barnet, och det är bara bra, för då har man uppfyllt det här att man har minsann inte liksom blivit fånge i någon slags biologi, eller du vet det där. Biologi för tryck. Men, ja, men precis, och det är det ju. Alltså, det är ju utmanande att ha en fysisk kropp och leva i den. Alltså, det är ju inte det lättaste. Men
Men jag tror ändå att det är liksom lite det som livet kanske handlar om. Att ta de där jobbiga grejerna och se det som prövningar som man kanske växer av. Kanske utvecklas som människa av och sådär. Men det där tror jag är... Eller jag vet inte exakt vad det är. Vi kanske kan liksom titta på det tillsammans. Om det om frihet är från begränsningar eller om frihet är till begränsningar. Det finns ju någonting i det där som jag tycker är otroligt spännande. För att när man var 14-15 så var det väldigt tydligt att frihet är från begränsningar. Just det. Frihet är att slå sig fri från ramar, från regler, från normer, från begränsningar, från system och hierarkier. Och allt som försöker hålla tillbaka din liksom explosiva utveckling, det här kvantsprånget som hela ditt väsen vill göra, allt det där är förtryck. Och du blir fri genom att bara banka mot det. Och det är väldigt naturligt i den delen av livet. I den delen av livet. För när man ska hitta sin plats, knacka ut sitt lilla område som man ska liksom sen leva sitt vuxna liv i. Det är ju, då behöver man ju dels mycket energi och sen också den där typen av liksom omkullkastande energi. Att man liksom ska bara spränga. Mm. Men sen då, när man har sprängt, liksom, vad ska man göra då? Jo, då måste man ju bygga upp sitt eget. Och, då, och det är ju kanske den stora utmaningen. Att när man sitter där och sprängt bort alla strukturer, föräldrar, släktingar, vad det nu kan vara. Det jag upptäckte var ju att jag ville ju bara alltså, skapa det igen. Alltså med mina, alltså utifrån mig, men samla så många människor kring mig som jag kan, nästan. Alltså försöka skapa en liten flock. Försöka liksom bli av med den där ensamheten som jag så noga hade skaffat. Liksom. Och istället binda mig. Istället, jag tyckte det var otroligt att gifta sig till exempel. Att ha på papper liksom, att nu ska vi stå ut med varann oavsett. Och det spelar ingen roll om jag är lite sur en dag, utan han kommer vara där ändå nästa morgon. Liksom. Och det var ju otroligt... alltså den typen av trygghet som är just alltså, till och med liksom, nedskriven, alltså verkligen tvingande juridiskt till och med, är ju, tyckte jag var underbar efter några år av det där. Att sitta ensam och försöka bara... tänka på mig själv. Just det. Det är ju väldigt lätt att det där frihetsprojektet blir väldigt ensamt för att det är så kopplat till dig. Ja. Som individ. Det förväntas av dig att du ska veta vad du vill. Du ska veta vad du ska bli. Du ska veta vad du ska göra. Du ska veta hur det funkar och det är upp till dig att lösa bara dina problem saker själv. Som så här praktiska alltså, rutiner. Liksom. Alltså, alltså, allt det här är väldigt svårt för människor att upprätthålla liksom, en och en. Vi funkar inte så. Nej. Har du sett Into the Wild till exempel? När han ska flytta ut i skogen och liksom lära sig och klara sig själv. Och sen så står han där och det är någon älg han dödar eller någonting. Och han liksom förmår sig inte att göra, han kan liksom inte ens skaffa mat, liksom, försörja sig på det mest liksom, basala sättet själv. För att, och det tror inte jag, alltså så har ju människor aldrig gjort. Det är inte så det är, utan vi kräver liksom ritualer, vi kräver det här väldigt förtalade grupppsykologi liksom. Det är ganska användbart när man ska göra konstiga saker, så behöver man stöd av andra. Alltså, det... Men den är också väldigt talande, det är bra att du tar upp den som exempel, just Into the Wild. Det är ju också baserat på men ett faktiskt liv och en bok skriven av den här killen som stack ut och hade någon romantisk idé om Thoreau, var det inte det? Och ska verkligen bryta sig loss, och det gjorde han ju. Och i den åldern också. Men det finns också någonting att säga om vad det är han slår sig fri ifrån apropå regler och hierarkier. Exakt. Och så. För att den familjen han kommer ifrån... Men ganska rika väl, hur? Ja, men där är ju också... Pappan är ju en tyrann.
Just det. Det handlar, alltså, jag tror att det där är ganska vanligt att om du har upplevt en förtryckande hierarki, om du har upplevt en förtryckande auktoritet, om du har upplevt att regler är någonting som dödar energi och som gör dig mindre, då tror jag att det är väldigt lätt att den här liksom, frigörandet blir bort ifrån begränsningar. Tills du någon gång förhoppningsvis då kanske möter eller upplever en trygg auktoritet, kanske träffar en annan äldre man, en slags liksom placeholder för det trygga maskulina, och sen inser att just det är inte fel, han gjorde fel. Precis, eller själv blir auktoriteten liksom. Alltså men i vilket fall skapar ett sammanhang då på något sätt. Exakt. Där man är en kugge av många. Ja, och det sorgliga samtidigt, det är liksom vackra i den här berättelsen är att han har ju den här idén om vad det är han söker, och han tror att det är den här liksom romantiska idén om ensamheten ute i skogen. Men hela resan han gör, alla de här människorna han träffar som bara så här, hej, som tycker om honom och som vill vara med honom. Och det är ett sånt fantastiskt galleri av kärlek. Som han i små... Han mikrodoserar ju det längs med resan. Och sen så här, fortsätter vidare för att han har den här idén i sikte. Och så missar han på något sätt allt det här. Och sen så det sista... den sista insikten som också är så otroligt kraftfull och vacker och sorglig. Som han lämnar till oss. Det är ju det här citatet, att glädje är någonting du delar med andra. Så man skriver i sin anteckningsbok och sen typ dör han ensam och utmärglad i den här liksom bussen ute i skogen med den här ruttnande älgkadaver. Precis, och det gör, alltså det, ja, och jag tror att ganska många upplever liksom en version av det i det lilla, liksom när man typ flyttar hemifrån och bara sitter där själv och stirrar och bara säger, men föda, hur ska jag ens skaffa det? Hur går det här till, liksom? Alltså, det är inte lätt, Navid. Det är inte lätt. Alltså, vet du hur många gånger jag ringde min mamma och grät, hur fan gör man persiskt ris då? Alltså, hjälp! Jag bränner ju skiten hela tiden. Precis. Och det är ju någonting med det där som du är inne på också. Så att jag ser ju det ibland med mina vänner också. Alla längtar efter att bygga upp den här flocken på något sätt igen. Runt sig själva. Ja, precis. Och speciellt när det kommer in barn i bilden. Så är det som att den längtan blir väldigt kroppslig och fysisk och konkret på riktigt. Exakt. Och det är väl en sån, nästan en klyscha, liksom, att allt det man liksom har tagit avstånd från vill man plötsligt börja med igen när man blir förälder. Att alla ens föräldrars vanor som man stört sig på hela sitt liv, liksom, börjar man, är plötsligt jätteviktigt att de ska föras vidare till nästa generation. Liksom. Och de ska minsann tvingas in i någon slags föreningsliv, eller de ska minsann, nu ska vi åka och tälta vare sig ni vill eller inte. Och så, där. Så är det ju. Och det är ju, men det där är också så här, det är inte heller någonting som riktigt så här funkar med samhället alltid. Alltså det är väldigt svårt att hinna, jag vet ingen liksom förälder som inte saknar andra vuxna ganska mycket liksom. Och tycker att det är, alltså där är också så här systemet riggat till ens nackdel hela tiden. Att både försörja sig, ta hand om sin familj och typ ha ett utvidgat sammanhang. Oavsett om det är liksom en släkt där man upprätthåller kontakt med alla och liksom har ett sånt härligt, eller bara ett kompisgäng. Eller, alltså det är ju svårt, alltså det är det ju faktiskt. Men ja, det... Är kvinnomanualen på något sätt skriven till Anna 20 som en liten tidskapsel? Ja, lite kanske. Ja. Men det är också när jag började, ja, för att jag trodde ju liksom att alla mina problem som jag hade och allt jag misslyckades med, att det jag utgick från att allt det var mitt fel. Det var helt nytt. Ingen annan har känt sen. Nej, precis. Jag hade uppfunnit alla problemen själv. Och tänkte att det var liksom, det måste ju vara att jag ska liksom ändra mig. Jag måste, om jag bara liksom är riktigt, om jag
jobbar verkligen med min disciplin och liksom försöker anpassa mig efter spelreglerna, då till slut liksom kommer det gå bra. Och det, jag tror att det är faktiskt fel sätt att ta sig an livet. Jag tror alla de jag känner som lyckats med någonting, de börjar ju mycket mer i sig själva och liksom lär sig vad de är bra på och gör det. Så att jag hade ju en väldigt alltså, korkad inställning till det där, men det, ja, det kanske man har. Och vad var den inställningen förutom att jag behöver lösa allting det här själv? Vad kommer liksom det här idéfröet ifrån, tror du? Ja, det är en bra fråga, för det är ingen som har sagt det åt mig, tagit mig åt sidan i så här sårbar ålder och sagt så här, att bara så du vet, så här, du är, nu är du ensam. Mm. Så, det gör, så har det inte gått till. Men jag vet inte, jag tänkte mig väl något så här... Alltså det, jag tycker det är väldigt så fint gestaltat, en annan 1900-talsfilm till exempel. Alltså, jag tar upp både liksom Scarface, som är ju en sån... Det finns ju en viss typ av kille som gillar Scarface som väldigt mycket. Som har en Scarface-affischen. Var det inte Hanif Azizi som sa det att det finns en ganska hög procent av de... gånger de gör liksom rassior hemma hos gängaffilierade. De kommer in så i rummet. De Al Pacino, Scarface-affisch. Det var nog inte riktigt. Men även så här, inte bara liksom yrkeskriminella, utan jag tror liksom vi brukade skoja om det i alla fall, att alla liksom killar som går första året på handel så har också en Scarface-plansch på väggen. Alltså det är en killtyp, tror jag. Mm. Eller har varit i alla fall. Nu, de kanske har blivit för självmedvetna nu, jag vet inte. Men och den filmen är ganska bra, tycker jag, på att visa... Alltså jag är inte så intresserad av honom, liksom. Men däremot visa hur... det är på något sätt en film om så här, alltså 1900-talet, om liksom den typen av kapitalism. Alltså i någon slags extremform. Och han kommer ju liksom från Kuba, och sen så ska han liksom erövra det här liksom fria landet och så. Och det den visar är ju att allting har alternativkostnader liksom. Och så är det ju, och så har det ju varit genom mänsklighetens historia. Liksom. Men det var Scorsese som gjorde den, va? Eller? Vet inte. Brian De Palma. Brian De Palma, okej. Okay. Same. Nej, men jag menar, jag tror till och med att hans intention med filmen var ju inte att romantisera den killtypen, utan tvärtom. Nej. Att varna för den. Precis. Det var inte meningen att det skulle bli en idol, utan ett varnande exempel. Precis, men han, exakt. Det finns ju ändå någonting då i det man skulle kunna, ja, men som vi när vi var yngre kallade liksom för psykopatkillarna. Det är ändå så här, ja, men han blir ju rik, han vinner ju på något sätt. Han får den snygga tjejen. Han liksom, han blir odödlig. Och det är ju en typ av så här manlig drivkraft som har styrt mycket av 1900-talet ändå. Och det kommer ju med en ganska hög kostnad för de andra som behöver leva i samma värld som de här männen liksom. Alltså den moderna storstaden är byggd av män liksom, och över huvudet på oss andra kvinnor och barn. De är byggda av en viss typ av man som där ett sånt alltså det, vad ska man säga, det, jag vill inte snacka för mycket skit om det, för det har ju också byggt en himla massa som varit till gagn för hela samhället. Men det är ju trots allt så att det har inte, det är väldigt långt ifrån mammor och barns behov egentligen. Och de anpassningar liksom som vi behöver göra för att fungera i den här världen kan ju vara ganska stora. Men det börjar ju liksom... Alltså jag börjar, när jag försöker skriva och liksom tänka om det här, jag tycker man måste börja med typ jordbruksrevolutionen. Liksom. Man måste börja liksom 12-15 tusen år tillbaka för att liksom förstå att då händer någonting. Människor, man vet ju inte exakt vad, men människor börjar bo fast istället för att kuska runt. Och det här sker ju parallellt med, alltså det finns ju jägare och samlare kvar, det gör det egentligen fortfarande. Men det man vet ju att de som blir bofasta, de har ju någonting som funkar uppenbarligen, för att ja, det kan vi ju se på att vi är fler
än jägarna och samlarna idag. Alltså, någonting händer då, befolkningsökningen tar fart och liksom det vi känner som människans samhälle liksom börjar. Och det är också någonting som hade alternativkostnader. Och vad ska man säga? Alltså, just befolkningsökning, det vet man ju att det har med mycket med kvinnor och barn att göra. Alltså, på något sätt så får de bofasta mycket fler barn att överleva. Eller så föder de fler barn, vi vet inte riktigt. Men vi vet att jägare och samlare, de fick i snitt ja, men typ 2 barn att överleva, för att det var ungefär, människorna blev inte jättemånga fler. Liksom. Men sen så blir människor bofasta och alla de här problemen som vi förknippar med liksom historiska tider börjar. Att det sitter så här en sån mamma som är i en bondfamilj med 9 barn, varav 2 kommer dö innan nästa skörd, och alla svälter och alla har virussjukdomar och sådär. Det börjar ju då. För att liksom förstå, och även det som kallas patriarkatet börjar då. Alltså det blir viktigt vem som äger vad. Saker ärvs på fädernet. Man måste börja behandla kvinnor lite mer som egendom. För att det är viktigt vem som är släkt med vem. För att man måste äga och förvalta den här marken. Och då blir plötsligt faderskap en viktig sak. Och då, jag tror ju, jag har ju en liten teori om det där som... Alltså jag blev väldigt intresserad av det här då när jag var gravid med mitt första barn och ammade henne och sådär. Och för att jag kände att jag hade hamnat då lite på kant med det samhälle som var. Jag tyckte liksom att mina instinkter passade inte riktigt med 1900-talsidealen så att säga. Och då började jag gå tillbaka och så läste jag till exempel den här... Homo sapiens som kom för några år sedan. Har du läst den? Den här Israelens, precis, Harari. Han försöker förklara det här. Jag tycker det är en jättebra bok och så. Men han försöker förklara den här liksom förändringen med att ja, men människor fick så många barn för att, och så många kunde överleva, för att man började med gröt. Att man ammade inte lika länge. Men amning funkar ju som en så här fertilitetshämmare. Det var därför man fick fler barn. Och då visste jag hade precis liksom blivit gravid med mitt andra barn då, medan jag ammade mitt första, och visste så att nej, men så himla stor skillnad är det inte på fertiliteten. Jag har liksom katolska kompisar som också märkt det, att amning är inte ett perfekt preventivmedel. Liksom, det är faktiskt ganska liten skillnad. Och då började jag liksom gräva lite i det där. Och det är ju, människan är ju alltså ett sånt djur som, vi är inte så många, som de flesta djur blir ju liksom dräktiga en gång per år. Men de arter som kan bli gravida när som helst på året, de har ju ett socialt system för hur det här ska fungera, för att inte det ska bli överbefolkning, för att just maten ska räcka, för att man ska slippa massa sjukdomar och massa ungdomar som springer runt och inte har några föräldrar som har tid med dem och sådär. Och så är det till exempel bland vilda grisar, de kan också bli dräktiga när som helst på året, och då har de en, liksom en social struktur som upprätthåller det här, så att inte, som, det finns en ledarsugga som säger så här, nu får du bli dräktig, nu får du brunsta. Och då, så att, det är därför det är alla... Så vi ska starta ett graviditetsministerium i Sverige. Nej, alternativt tror... att vissa pappor får tillåtelse att äta upp sina barn. Vad tänker du? Håll ut. Nej, det jag menar är... Det här är trailern. Det jag menar är så här, att det, de här sociala liksom, hierarkierna som människor håller på med, det som kallas patriarkatet nu, det har ju liksom ersatt det vi hade innan. Så för kvinnor så är det en ganska stor skillnad, skulle jag säga. För att då, vi har uppenbarligen haft ett system där jag tror att det fanns liksom en hierarki inom flocken kvinnor, liksom, eller inom den kvinnliga delen av flocken, som har styrt vem som ska bli gravid och inte. Och som nu flyttats över till liksom att man och kvinna lever i par och är liksom inlåsta tillsammans. Och vilket ger en helt annan dynamik.
Men folk som har jägarexamen vet det här, för att om man råkar skjuta en ledarsugga i en vildsvinsflock, då blir det kaos. Då blir det liksom, då får alla andra honor i kullen, liksom i flocken, kultingar samtidigt. Det och så springer de med orgie alla. Ja, så, exakt. Så att det här är liksom en och det som har hänt liksom, tror jag, i arten människa är att man har liksom skjutit ledarsuggan, och då har vi ett annat system som funkar lite sämre för kvinnorna inblandade, helt enkelt. Men det här, funkar på ett annat sätt. Nu ligger det ändå ett förslag om att slopa flerbarnstillägget, så att vi kanske löser det på byråkratiska sätt istället. Vi får se om det är det som är den stora faktorn. Du skriver ju mycket om, jag vet att ordet alternativkostnader dyker upp ganska ofta. Mm. Men också någon slags som skav i samtiden, eller någon slags svårighet att vara människa i moderniteten, eller idén om vad det är att vara en modern människa. Mm. När Fredrik Lindström var här så pratade vi väldigt mycket om att det är det som är samhällsprojektet i Sverige vad var han sa, 60-70-talet. Mm. Att vi har en idé om att vi är moderna, rationella, självständiga människor. Och det är det som är det stora projektet. Mm. Och den idén, den är ju inte långt ifrån den här liksom, unga killen i Into the Wild. Hans liksom, romantiska idé om hur man ska vara. Och sen sträva efter det istället för det du var inne på tidigare. Att så här, men vem är jag? Mm. Och vad är jag i grunden? Och lära känna det och kanske inte bara blicka framåt utan vända sig liksom bakåt och bara, och hur har vi varit? Ja, precis. Var kommer vi ifrån? Exakt, ja. Och där, precis. Och det finns en historielöshet i det på något sätt. Ja, det gör det, precis. Men nu börjar det bli, alltså, Alva Myrdal skrev ju ganska mycket om hur den rationella familjen skulle fungera där redan på 30-talet. Det är ganska lång tid nu som vi har hållit på med det här projektet. Och det är ganska, det finns kanske så här, jag tycker att det finns en alltså mina jämnåriga och yngre tror jag har en lite mer, vad ska man säga, praktisk syn på det här. Och försöker skapa någonting, alltså, vad ska man säga, de har... Det är kanske någonting i vår tid att man har, att de yngre har sån respekt för sin egen biologi. Att man har liksom lärt sig i att har man ett visst typ av ljus mot ansiktet på kvällarna så har man svårt att sova. Du vet, folk har pulsklockor, folk vet i vilken del av cykeln de ska göra vilken typ av yoga. Alltså man är väldigt så här intresserad av sin egen kropp och hur den funkar, för man märker att det är ganska stora effekter. Att man vet att, ja men de som... kollar på jättemycket nätporr varje dag, utvecklar olika typer av problem på grund av det. Alltså man måste förhålla sig mycket mer aktivt till liksom hur ens kropp interagerar med samhället och märker liksom att det är två grejer som ibland har väldigt olika intressen. Och just den här, det här väldigt rationella samhället som liksom har... plockat isär människan i hennes behov och tänker sig liksom att ja, men om vi har liksom centrum här där kan man handla och så har man bostad här där kan man sova och så lämnar man sina barn här. Att det liksom inte är riktigt så ett människoliv går till. Att den mänskliga kroppen kanske vill ha de här grejerna lite närmare varann. Att man liksom börjar... och det här har vi upptäckt liksom gradvis. Alltså att... De här idéerna som då var ganska mycket över huvudet på liksom människan som djur. De har ju alternativkostnader, om man säger så. Och ett liksom, fast man kan... Man hade kanske för gott självförtroende helt enkelt när man ritade de här städerna, byggde det här stora komplexet. Liksom. Det tycker jag det verkar som. Citatet i slutet av Into the Wild var "Happiness is only real when shared." Just det. Så, just det. Det är slutscenen där. Mm. Tack. Jag såg om den ganska nyligen. Gör du det? Ja, jag såg den
Det är ju spännande. Jag såg den precis när den kom. Mm, jag med. Och då var jag liksom i linje med hans romantiska idé. Jag tyckte att det du var... Du bara, ja, stick, det var vackert, lämna allt. Det var poetiskt. Klipp kreditkorten. Ja, men verkligen. Svara inte när mamma ringer. Mm. Och sen så såg jag den ganska nyligen. Och kände bara så mycket sorg för honom. Ja. Och bara tänkte, men... Hur ska det gå? Alltså, ja. Fan. Ja. Tillbaka. Alltså, de här fantastiska människorna han träffade som bara ville att han skulle liksom vara med dem och hänga med dem. Mm. Att han missade det. Det kändes otroligt sorgligt bara. Mm. Mm. Samtidigt så fanns det ju någonting vackert. Och det var det här jag tänkte komma till. Det fanns ju någonting vackert i att han gjorde den här resan. Och han skrev den här berättelsen och kom fram till den här... Som, det finns ju visdom i den här sista meningen. Mm. Och det gav han till oss. Mm. Apropå att vi inte är öar. Nej. Och det där att lämna flocken och att ge sig djupt, djupt in i den mörka skogen. Mm. Och liksom vara där liksom på gränsen. Och faktiskt dö för den här berättelsen. Och sen på ett magiskt sätt genom historieberättande lämna den här artefakten till oss. Mm. Det är också otroligt vackert. Och det är också en grej som finns i alltså, så många typ, liksom, gamla folksagor och så. Att man måste så här, rida ut, man måste liksom, ut och döda draken. Man måste göra någonting och liksom, ta för sig av världen och utstå lite jobbiga grejer och så. Men sen ska man ju också komma hem. Man ska inte stanna där liksom med draken i grottan liksom i hela livet. Och den lite så som mångas vuxna liv funkar nu är väl att man åker ut, man ska erövra, man möter drakar. Sen kommer det bara nya drakar. Alltså det är liksom, man måste stanna där ute för att det är där liksom, det är så man försörjer sig, eller liksom den här resan tillbaka, alltså sen när du då vunnit jungfrun i tornet eller vad det nu är liksom, ja, men då ska du ju flytta in i tornet och bygga det, men det är ett väldigt kvinnligt perspektiv, tror jag. jag tror att för män kan det finnas en gåva i att men inte bara ta den här liksom, mellanstora draken. Nej. Utan den där draken som... Rida ännu längre bort. Ännu hitta längre ännu bort, större draken. Absolut. Och för vissa, jag tror jag, av oss så är det ju den där yttersta draken. Mm. Där när du har dödat draken så dör du också. Just det. Det finns ju någonting där, tror jag. Mm. Att offra sig själv. Mm. Hela sagan om ringen, resan, liksom, det slutar inte med att alla lever lyckliga alla sina dagar. Absolut utan... inte. Det finns också någonting att dö för, ja, då... som är större än dig själv. Mm, mm. Och det tror jag, om det är glorifierande eller liksom martyriskt, må så vara. Men det finns någonting där också, som på sitt makabra sätt också kan vara vackert. Mm, mm. Att det är värt att det finns någonting värt att dö för. Ja, precis. Och det gör det ju. Men frågan är ju hur mycket det är alltså att man faktiskt har ett ideal man vill skydda. Har liksom, eller om det bara är så att man har en himla stark inre drift att bara döda drakar. Alltså det... Fair enough. Det är lite det. För att många av de här, vad ska man säga, drakdödarpersonligheterna, de kanske håller på... Ja, men, alltså, att hålla på med liksom fotboll på hög nivå, det är inte, vilka ideal är det? Alltså jag vet att så här, fotbollskillar älskar att liksom sjunga hymner och prata om de här liksom, som att det var liksom en kyrka de drev, men det är ju mest liksom att de, ja. Det är ju en slags kyrka också. Det är inte kyrkan, men på ett symboliskt plan så. Mm. Så finns det någonting där? Det finns någonting, men det är ju mest någonting som upprätthåller sig självt, menar jag. Inom samma typ av kille, liksom tittar på samma drakar. Och liksom, det är en loop. Det är inte så att den har så stor effekt på mänskligheten utanför, trots allt. Om man tänker på den andra kyrkan, den riktiga kyrkan, så är det någonting som
upprätthåller värden som ska ha effekt på hela samhället. Liksom. Ja, men det har fotboll också. Definitivt. Sitter jag här och försvarar fotboll? Vad fan hände? Det kommer vara mycket rätt och fel i VM i Qatar. Det kommer vara... Det kommer herregud, det finns ju definitivt. Stora moraliska problem ska lösas. Men min poäng är snarare att fotboll som någon slags... civilisatorisk mekanism för att liksom pysa ut mycket aggressivitet och våld och liksom, samma sak som ja, men, kampsport eller andra typer av spel där vi har civiliserat aggressivitet och våld att det kan behövas som en funktion i samhället, det tror jag absolut. Precis, där ursprunget kanske är liksom gladiatorspelen eller liksom olympiaderna där man just alltså ses och övas i krig. Ja, det är ju, och sen så har man gradvis satt på folk mer och mer så här specifika outfits för att de inte ska se ut som krigare. Alltså man har tagit det längre och längre från det riktiga kriget, men det är ju fortfarande liksom krigets logik. Absolut. Krigets, ja. Jag tänker att det finns en jätteviktig funktion. Men när jag säger att det är som en slags kyrka, jag menar ju snarare att på samma sätt som när du är på en riktigt bra konsert eller om du är i ett sammanhang där alla på något sätt rör sig och pulserar i takt till någonting större, så blir ju det blir ju ett slags altare, det blir ju ett slags liksom riktning, att riktningen är bort från dig själv. Det finns ju någon slags extas och upplösning i det. Det kan större. Vara en del, alltså den rena liksom gruppkänslan och liksom, när man går ihop på någon slags... Ja, absolut, det finns. Men det finns ju också det som är... Alltså kyrkans roll har ju också varit att upprätthålla en struktur. Mm. Och faktiskt en struktur som är att skydda svaga. Nu vet jag att det inte riktigt är kyrkans rykte alltid, men jag ser ju liksom alltså den kristna kyrkan som alltså den finns ju för att vara på kvinnors och barns sida. Och de värden som liksom, det är ganska tydligt så här i Bibeln att Jesus liksom, tjejerna fattar ju alltid vad Jesus säger direkt. Alltså hans kvinnliga följare, de behöver han inte förklara någonting för. Men lärjungarna, de går liksom så här bakom och bara, va? Liksom, de måste hela tiden ha så här... han måste liksom förklara sig himla noga, så här, va? Vända andra kinden till. Varför det? Liksom, kan vi inte bara slå tillbaka? Ska vi inte bara starta krig mot romarna? De fattar liksom inte det. Medan tjejerna bara säger, ja men det är klart liksom. Alltså, de har ju de här liksom... den duktiga morsans ideal liksom, som är att ja, men det är klart man måste vara tålmodig och det är klart man måste vara omhändertagande och för att det måste man som mamma liksom. Man kan inte starta krig, man måste vända andra sidan till som mamma, man gör det varje dag, det är liksom det som är grejen, men det är ju någonting som, vad ska man säga, man blir då, som vi pratade om i början, man blir sårbar när man gör det. Och jag som om man får ha ett lite så här evolutionärt perspektiv på det, så jag tror att kyrkan har, anledningen att den har vuxit sig så stor är ju för att den just, det har varit ganska bra att skydda den här halvan av mänskligheten. Liksom. Det har varit bra för barnen, det har varit bra för mödrarna. Jag tror att det behövs en sån. Och när samhället blir mer och mer sekulärt, det är kanske också det du var inne på med det rationella. Liksom. Mm. Då finns det inte riktigt någon kraft. Man kan prata om så här, mänskliga rättigheter och så, men det finns inte den här stora institutionen där man tvingar alla att varje vecka gå dit och liksom, vad ska man säga, underkasta sig de här idealen. Det sker inte i vårt samhälle, utan då är det upp till varje enskild människa att komma ihåg och vara snäll ungefär, vilket är svårare än när man har en grupp som samlas i ett, liksom, ett sammanhang som man har bestämt är heligt och viktigt och som liksom är, man går till kyrkan som ligger i mitten av staden, som är liksom den högsta byggnaden som är, har tagit mans åldrar att bygga. Istället för det så får man sitta lite hemma och komma fram till lite vad man själv tycker är rätt och fel. Det är ju svårare. Och det gör kanske att de svaga i samhället inte riktigt får samma beskydd. Jag vet ju att det är ju många som har kopplat ihop dig med Jordan Peterson och sagt att du är någon slags kvinnornas Peterson. Jag tänkte... Jens Liljestrand sa det någon gång. Åh,
Jens Liljensson. Det är ett eget avsnitt. Mm. Jag tänker att en vanlig missuppfattning om till exempel 12 Rules for Life är ju att det är bara, den är till killar och män, och det är bara killar och män som läser den, och det är en sån där slags sträck på dig och väx upp manual för de här pojkarna. Och det stämmer ju också. Jag menar, det var ju lätt att se när jag var på hovet och lyssnade på honom nu när han var i Sverige nyligen. Ja, jag var också där. Det är ganska stora grupper av killar och män som har klätt upp sig och kommer dit också. De var väldigt prydliga. Jättefina. De var nyktra. Jag har aldrig sett så många nyktra män på samma ställe någonsin. Det var otroligt. Men absolut. Och jag tänker att det är för att det kanske är de här männen som, inte att han bara talar till dem, men att det är de som framförallt behöver det. Alltså, nu, vi tjejer som försöker vara duktiga, alltså vi är ganska bra på att ha det fint hemma, och kanske bädda sängen kommer lite mer naturligt, och vi behöver kanske inte samma påminnelse om att så här, andra människor kan faktiskt vara lite viktiga i ditt liv, tror det eller ej. Och så är det ju, alltså kvinnor är ju bättre på det, är liksom ganska välkänt att vi har inte samma problem med ensamhet när vi är liksom gamla och sura. Det finns inte riktigt, vi är bättre på att hålla kontakten med släktingar, bättre på att liksom upprätthålla det sociala genom livet. Sådär. Och medan, nej, jag tror att det finns ganska stora alternativkostnader för män också. Alltså, kanske särskilt de unga männen som är lite sämre på det där från början och kanske inte lärt sig det heller. Utan som verkligen sitter där i sin grotta och undrar sig, vad nu? Liksom, måste jag göra allt här själv? Och han i Into the Wild är kille också. Alltså det är ju en sån kille som han talar till på något sätt. Och trots allt, andra människor, va? Vilken grej. Behöver den påminnelsen liksom. Så att det är jag ju tacksam för, att han tar ju liksom, Jordan Peterson tar ju liksom lite den rollen att vara den här predikanten som just, ja men kanske fyller den funktion som kyrkan har haft och tyvärr kanske förlorat liksom, att påminna om just, ja, ska vi kalla det då den kvinnliga sidan i män också, eller det är laddat att kalla det kvinnligt, men jag tror du förstår vad jag menar, eller hur? Absolut, men jag tycker också det är så intressant hur uppfattningen om Peterson ser ut. Jag tror att han, förutom att det här mytologiska spåret och även det, ja men han skriver ju och pratar väldigt mycket om religion. Det var ju det han mestadels gjorde innan han blev någon slags debattör under de där åren när han hamnade i de här mer politiska samtida diskussionerna. Och jag tycker alltid att det känns som att det inte är där han vill vara egentligen. Nej, och han är inte, om vi ska vara helt ärliga, han är ju inte super bra i de samtalen. Okay. Alltså ämnesledes, men någonting som är spännande är ju hur han också, det är ju hur han för sig i de samtalen. Mm. Jag tror att det är mer det människor är fascinerade av. Hans exakta ämneskunskap om typ klimatfrågan. Men det jag tycker är intressant med honom, det är att han, förutom den här predikantrollen, han blir någon slags placeholder-pappa. Tror jag. Lite på samma sätt som den här killen Into the Wild, som nu har blivit ett slags exempel för oss att luta oss emot. Han kommer ju från att hans inre bild av vad en fader är, vad en pappa är, det är någon som trycker ner dig. Det är någon som står i vägen för dig. Det är någon som är med ganska våldsam och aggressiv blick och för sig på ett sätt som inte är särskilt tryggt. Det är ett ledarskap som handlar om att bestämma. Det handlar om att säga åt dig vad du ska göra. Mm. Och det finns liksom inte så mycket som stöd eller trygghet i det. Och då vänder han sig bort ifrån det. Och tappar kontakten med en stor del av sig själv. Men tror, som jag tror många killar har gjort. Men tror du att det är det som händer? För att min bild av så här, i min högstadieklass så var det som, alltså
Och i min generation känns det som att alla hade ganska liberala föräldrar. Det ställdes inte så himla mycket krav på något särskilt alls. Och de killarna som kanske råkade mest illa ut var kanske den typ tredjedel som började med liksom, nätporr och dataspel väldigt tidigt. Och liksom sögs in i det. Och det var inte för att de hade auktoritära föräldrar, utan nästan tvärtom. Alltså de hade en enorm frihet. De hade ett eget rum, de hade ett bra bredband. Och sen kunde de liksom bara förstöra sina liv helt fritt. Mm, exakt. Och min tanke är att så här, det finns två skuggsidor av pappan. Mm. Den ena skuggsidan är tyrannen. Just det. Men den andra skuggsidan är mesen. Precis. Och, det och mesen tror jag är vanligare i Sverige. Ja, att du inte har någon pappa betyder inte bara att han är en tyrann. Det kan också betyda att han är fullständigt frånvarande och är en mes, en jävla fjant som inte överhuvudtaget kliver in i någon form av maskulinitet. Nej. Och det finns någonting däremellan som är en trygg maskulin pappa. Just det. Som bejakar. Och där är ju JBP, eller hur? Att eller där, försöker vara. Precis, för Vilba. Och för han pratar ju ganska mycket om just disciplin. Mm. Alltså om att dra dig själv upp i skosnörerna, vad säger man? Så att det som kanske de hade velat höra från den äldre generationen. Och där vet jag inte, alltså, jag har alltid tänkt på det som ett ganska svenskt fenomen, att det svenska föräldraskapet har varit ganska mycket så, att man säger så här, nej men det är bara sunt utforskande, liksom, så här, nej, det där är ett nätporrsmissbruk som din 12-åriga son liksom underhåller. Att man liksom väljer bara backa från det som är jobbigt och inte riktigt ser det för vad det är så, för att man tänker att en förälder ska inte ställa frågor, lägga sig i. Varje generation måste uppfinna sig själv och sådär. Och vilket jag tror lägger, alltså, det lägger en väldigt tyngd på dem som ska sitta där och börja från noll. Yeah. Liksom. Och det tror jag är bland annat en rädsla för att bli tyrannen. Så att istället för att bli... Tyrannen har ju väldigt låg status i Sverige. Det ja, måste man säga. Precis. Så istället för att bli tyrannen, då blir jag mesen för att undvika att bli tyrannen. Mm. Och det är ju ett extremt binärt synsätt. Mm. Men det finns ju en tredje väg, som kanske egentligen är den första. Ja. Och det är ju att, men var en trygg auktoritet då. Var en man som har förstått vad maskulinitet innebär, vad en man som kan sätta gränser för dig själv. Men det finns ju vissa ideal och vissa värderingar här som är sunda och kloka beroende på hur du gör dem. Det är inte exakt antingen eller. Nej. Men det roliga med Peterson är ju att han är ju ganska feminin. Precis. På väldigt många sätt. Han har väldigt många av dem. Han har till och med sagt det. Han bara sa, jag är inte en maskulin man. Jag är psykolog. Ja, exakt. Jag pratar med andra människor som jobb. Han är kommunikativ, han är känslig. Han fokuserar mycket på relation och familj. På ett sätt så är han ju också väldigt liksom... Precis som... på det sättet präster gör ju. De måste ju... jag är ju väldigt svag för... alltså, vad ska man säga? Den gamla... De pre-reformärta prästerna som då också offrade det här med att själva ha en egen familj. För att man liksom blir... Man är hela församlingens... man är mannen som ställer sig liksom på kvinnan och barnens sida. Man har liksom utplånat sina egna erövrande intressen för detta syfte. Och han är ju nästan som en sån. Tack. Eller hur? Absolut. Alltså, och då just... alltså, det här är väldigt tydligt om man går i kyrkan. Inte bara för att det är mest kvinnor i kyrkan, så är det ju överallt i världen. Liksom, kvinnor går mer i kyrkan än män. Och det är ju väldigt... Jag tror att det kan vara väldigt bra för dem att ha just en man som är präst. För att de har en man som är på deras sida då, som ställer sig bakom deras ideal. Precis som... Alltså för att tjejer, att de fattar det där, ja men det vet man ju redan så att säga. Alltså, mammor i årtusenden före Jesus Kristus kom hade ju predikat hans budskap, men då var det ingen som lyssnade. Men när det kommer en man och liksom förstår det och väljer deras parti liksom, så blir det starkare. Och det tror jag är... Alltså, jag tror att det finns
en miljard liksom skolkuratorer eller härliga liksom lärarinnor och mammor liksom över jorden som predikar exakt det som Jordan B. Peterson gör. Men det är när det kommer en man och säger samma sak som ni kan få lite större... Alltså det finns någonting som de behöver höra och som han säger, och så där händer det någonting och det skapas en connection mellan de här pojkarna och Jordan B. Peterson. Så min fråga till dig är, vad är det kvinnor inte fattar? Vill du höra resten av samtalet före alla andra och helt utan reklam? Gå in på patreon.com/hurkanvi och hjälp oss att fortsätta leverera Sveriges mest samtalsextremistiska podd. Är det så att du inte har råd att stötta oss på Patreon och ändå vill ha det här samtalet utan reklam före alla andra? Okej, det är lugnt. Skriv ett mejl till oss på hej@hurkanvi.se. Bara berätta lite kort varför du inte har möjlighet ekonomiskt att stötta oss, så löser vi det. Jag heter Navid Modiri. Det här är Hur kan vi? Samtalet fortsätter.